Munsönderfallande tabletter. Det fanns ju såna här brustabletter förut. Ja, de smakade ju hundmat så de gick ju inte att använda. Ja, idén är ju bra. Men hur fan ska man få upp dem då? Utan verktyg. Står en liten pil där. Jajamän. Det är meningen att de ska vika upp den lilla flärpen där. Jajamän. Hur har de tänkt sig det här? När man har ont i leder och... Nej, det här var ingen bra idé. Man får behöva ha en hel verkstad för att komma in i de här. Ska man dra isär dem? Så det ska vara lättare för att komma in eller komma åt den flärpen. Nej. Hur fan har de tänkt sig det här? Är det någon som vet? Skriv i kommentarsfältet. Det står en hel bibel här. Men det funkar ju inte. Vi provar igen. Vilken jävla konstruktion. Och vad smakar de då? Bra fråga. De smälter fort. Ja. De här brustabletterna smakar ju hundmat. De här var något bättre. Vad kan man säga då? Smakar kattmat. Jag vet inte. Nej. Den här modellen köper jag inte. Riv av en ruta från tablettkartan och dra av folien. Det är inte så jävla lätt. Någonting är ju väldigt fel i tillverkningen. Man måste vara verkstadsingenjör för att komma in i en sån här. Men det är klart, har en verktyg, en kniv eller en kofot eller någonting så går det ju säkert att sprätta upp det här på lättvindigt sätt. Men det är ju inte alltid man har det i närheten. Jag kan inte beskriva smaken, det går inte. Men nej.
de vanliga Alvedonerna är faktiskt bättre. Det tycker jag. De här köper jag inte någon mer gång. Nej, nej, nej.